哎，妈妈。Hur mår du? Jag mår fint. Bra. Kom så går vi hem. Ja, jag kommer sen. Kent. Är Reina hemma? Ja, alla är hemma. De väntar på dig. Jimmy också? Ja, Jimmy också. Men jag kommer sen. Jag vill att du följer med mig hem nu. Du vet, det kanske inte funkar. Det är klart att det funkar. Har tidningen kommit? Ja, jag tror det. Du, Kenta kommer hit. Var har du lagt den någonstans? Hörde du inte vad jag sa? Din bror kommer hit. Nu? På en gång? Han ringde Gunvor igår och de skulle mötas i centrum. Hon sa att han skulle bo här. Kenta ska inte bo här. Hon sa det i alla fall. Lugn, jag ska snacka med morsan när hon kommer tillbaka, okej? Det är nog bäst att du gör det. Vad menar du med det där? Ska jag kolla bilen då? Ja visst, det vore jätteschysst om du gjorde det. Du, Kenta kommer hit idag. Vi ska inte ha fler bråk här hemma. Men det behöver inte bli något bråk. Dricker han så åker han ut direkt, det vet han. Jag är rädd att Jimmy inte klarar av mig så som han mår nu. Lugn, Mimmi. Det kommer att ordna sig. Kenta är ju ändå hans farsa, eller hur? Kenta har väl aldrig fungerat som farsa. Det är ju dig han lyssnar på. Jo, men han måste väl ändå få träffa sin son. Trasor? Har några trasor? Det finns ute i garaget. Du, Jimmy, det är väl okej om Kenta kommer förbi? Ja, det är det. Ja, men det ser du. Lugn nu, Mimmi. Alltså, blir det något tjafs, då åker han ut på hörntänderna direkt. Här är den ju. Nej, det är mycket enkelt. Kenta Gustafsson ska inte bo här. Men det är ändå bara fråga om några dagar. Vad i helvete? Vad är det? Har du inte läst artikeln? Det är ju rena rama skandalen. Men titta, det är ju en gammal bild på dig och Kenta. Och Ronny Hellström. Han har ju skarvat något så in i helvete. Reine Gustafsson tycks göra sig en rejäl hacka på flyktingarna. Han måste ha en god hand med Invandrarverket till vilka han hyr ut lokaler för dyra pengar. Gud, ser ut sådär. Ja, och det här då, det snackar vi inte heller om. I Reines rörelse tycks det arbeta både minderåriga och pensionärer. Han måste verkligen ha en god hand med myndigheterna. Vad fan är det här? Ja, vad är alla de där personerna? Du vet att vi behöver en ny vaktmästare på Tre Kronor. Ja, men Agneta, jag har inte tid att sköta den där idrottshallen, det vet du. Jo, men det som står här, det är ju inte sant. Är det väl? Lägg till en underbetald sambo också. Men fattar du ingenting? Jag kan ju åka dit för det här. Har du feber då? Nej, det tror jag inte. Du äter för dåligt. Det kanske är järnbrist. Ja, någonting är på gång. Någon infektion eller så. Får du väl stanna hemma idag då? Ja, kanske det. Var hemma på förmiddagen och gå till kontoret på eftermiddagen. Vilar du idag så kan vi åka ut till stugan ikväll. Ja, det tror inte jag att jag orkar, vet du. Jo, men vilar du så blir det säkert bättre. Birgitta. Jag tar det. Blir du sämre så får jag köra. Men snälla, kan vi inte ta det en annan dag? Nej, men nu har vi ju pratat om det här så länge. Vi åker ikväll. Har du nycklarna? Ja. Hej då, nu sticker jag. Hej då. Var det Sanna som kom? Jag måste sticka nu. Hon kan väl komma in och hälsa. Sanna, hur är det med mamma och pappa? God morgon. God morgon. Tage. Kom så går vi. Hej då. Hej då. Hej då. Jag måste dra nu. Var är Lisen? Tydligen så föredrog hon att sällskap med sin pojkvän. Vadå? Lisen har ingen kille. Titta ut för att se. Är de tillsammans? Mm. Jag tycker det ser ut så. Varför Lisen inte berättat något? Jag tycker det är jävligt dålig stil. Hon var själv med på att vi inte skulle dra in någon kille. Och taggen som inte ens är snygg. Inte Lisen heller, precis. Vadå? Tycker hon är ful? Nej, hon är absolut inte ful. Hon är inte sexig, precis. Jag undrar varför hon går bakom ryggen på oss. Ja. Och vad ska vi göra åt det då? Man kan ju inte acceptera vad som helst, eller hur? Nu drar vi. Ja. Hej.
Hej. Du mår bra, hoppas jag. Visst. Hugo, sluta med det där. Jag tänkte... Om du har lust, om du känner för det, så skulle du kunna få prata med mig. Vad ska ni prata om? Behöver du ingen kasse? Jo, visst. Men jag kanske kan hjälpa dig. Jag behöver ingen hjälp. Det är säkert. Jag behöver ingen själavård, om det är det du menar. Okej. Men du vet var jag finns om du skulle ändra det. Hugo, lägg av nu! Jag är ledig från skolan. Han hade lite feber i morse, sen så blev han snurrig. Han kan få följa med mig hem. Kan han vila sig lite. Mm. Tack, men det behövs nog inte. Måste inte du också jobba? Jo då, men jag jobbar hemma den här veckan. Han kan få hjälpa till. Vad säger du, Hugo? 76 kronor. Mm. Oh, typiskt! Lugna dig, jag hjälper dig. Jag har inte tid med sånt här. Men du stressar för mycket, Lena. Jag vet. Du, jag kanske blir sen ikväll. Vad menar du? Ja, men vi spelar ju match ikväll. Matchen med flyktingarna, är det idag det? Ja, det är idag. Ja, jag hoppas det blir lyckat. Jag tror det är en jättebra grej. Jaha, men du kommer inte med. Ja, men tjata inte på mig nu. Jag vet inte om jag hinner, sa jag. Tjena! Tjena, Torsten. Hur var semestern? Fantastisk. Vilken natur, vilken kultur, vilka människor. Thailand kan jag varmt rekommendera nu. Tjena, Lena! Skriva papper, det är det enda ni gör uppe på polishuset, va? Ja, det är det. Hej då. Hej då. Hej. Vad är med henne? Jobbar för mycket. Ni har för lite tid till varandra. Ni engagerar för mycket i annat. Tror du? Tror jag vet. Jag gjorde samma misstag själv en gång och så gick det som det gick också. Vad ska man göra då? Res bort en helg. Lena kanske behöver det. Ska vi gå? Ja, jag måste till Tre Kronor bara och sätta upp några lappar om, den här fotbollsmatchen. Så var vi där igen då. Vadå? Du sliter ut dig. Man kan inte engagera sig i allt och annat. Ute på fältet, där gäller inga vänskapsmatcher. Kom nu. Ja, så är det bara bra med allting då. Jo, för fan. Det flyter på fint, vet du. Mycket jobb nu. Så här. Vi röker inte här. Man flår det kavaj du får tag på, va? Ja, du har ju kommit upp där. Såg det här i tidningen. Jaså, ja. Såg du bilden på oss och Ronny? Mm. 74. Var det? Nej. Knappast. Journalister kan man ju inte lita på. Jo, det var 1974. Va? Har du... Du håller på restaurangen. Inget nytt. Nej, inget nytt. Ja, då ska jag ta och gå ut. Du, vänta morsan. Vi måste snacka lite. Jag måste knysa mig då. Ger mig blommor. Till värdinnan. Jag är väl ingen värdinna. Du är fin. Fin tröja. Kent. Det är okej. Det är okej. Nej, det är inte okej. Men du, jag måste byta om för jag ska till jobbet. Men vänta. Mimmi. Jag har börjat ett nytt liv. Kent, vad snackar du om? Du kan väl inte komma här med blommor och grejer och tro att allt ska vara glömt? Vi kan vara vänner. Du, vi har nog med problem. Fan, Mimmi. Du och jag, vi har varit tillsammans en gång i tiden. Jag är hemskt ledsen, jag måste till jobbet. Men... Nej, men tjena, grabben. Tjena. Det var inte igår, då? Farsan gör en massa olja på händerna. Han är solglasögonen, han har suttit inne. För vadå? Sedelförfalskning. Det var väl ungefär 10 år sedan innan du började. Det fick bara småhandlarna förstås, han fick några år. Och så hamnade han på bänken. En gång alkoholist, alltid alkoholist. Likadant med brottslingar. Så kan man inte säga, då skulle ju allt bli hopplöst. Hopplöst? Ja. Men gör det hela enklare bara. Titta bara gänget, tycker att det finns något hopp? Det är klart att det finns hopp för dem också. Käkar du fortfarande de där tabletterna? Mm. Det kan ju inte vara bra. Ja, läkaren säger att det är bra. Det är så många år sedan. Det är en skottskada det här. Det är inget sketet benbrott vi talar om. Du? Reine Gustafsson, är inte det din granne? Ja, visst.
Sådana som han som får samhället att ruttna inifrån. Morsan, det här kommer aldrig att gå. Jo, då, bär försiktigt bara. Tänker du verkligen låta honom bo här? Ha? Ja, visst, ja. Han kan väl sova på soffan tills han får tag på en lägenhet. Ja, skulle Kenta fixa en lägenhet och var skulle han få tag på den någonstans? Det sociala. Men herregud, lärde du ingenting under alla dina år på SOS? Han kommer aldrig att fixa det här. Ja, men du ser väl själv hur bra han mår. Jag menar, den här nya behandlingen har verkligen gjort underverk. Tycker du inte det? Han fick väl ingen behandling? Det var ju bara en vanlig avgiftning. Eller hur? Ja, jag vet. Men herregud, man måste väl hoppas och tro att det fungerar. Jo. Va? Va? Hej. Åh, här kommer vår lilla solstråle. Du, Reine, fixar du någon ny vaktmästare? Och där gick solen i moln. Nå. No. Och när skulle jag ha hunnit med det? Ja, men vi orkar snart inte längre. Alla kommer att fråga Agneta och mig om nycklar och tider och basketkorgar och gud vet allt. Vi är ju knappt med gästerna. Ja, men vore det inte ett jobb för Kent? Skulle jag jobba upp med Kent aldrig i livet? Det är klart att jag gärna skulle hjälpa Kent om det gick. Men just nu så har vi inte pengar så det räcker till en lön till. Nej, så vi ska göra flera jobb samtidigt då? Gratis? Det sa jag väl inte. Men vad sa du då? Ja, men Werner då? Sluta nu! Skulle vi anställa en gammal avtankad skattejurist? Glömde. Ja, hur som helst, du får fixa någon, annars får du sköta jobbet själv. Min. Hur går det, Hugo? Rätt bra. Jag ska bara slå ihjäl en till. Usch, det låter ju inget kul det där. Du slås ju du med. Ja, jag? Ja, du och pappa. Ja, det var ju bara för att han skulle låta din mamma vara i fred. Han drog ju din mamma, eller hur? Hon ville ju inte gå med honom. Nej. Du, varför han gör så där? Det är klart, han vill inte att vi ska flytta ifrån huset. Nähä. Så han är arg på din mamma då? Det är klart. Han är arg på dig också? Jag tror det. Han slog mamma. Han var ju dum mot dig också. Jäkla skit, nu minns jag ju slut. Men du kan ta min i sminkväskan. Hallå, såg du hans? Hej. Har ni underskatt? Vad fick ni tidigare för? Men vad är det med? Var är taggen då? Hur så? Hej, taggen. Hej. Du är helt okej, taggen. Taggen, hej. Och Lisen. Och du är helt okej, Lisen. Lisen. Förstår hon du sur då? Men låt henne vara. Jag ska fan om jag lär sig. Tjena, Hans. Hur är det? Oh, det kunde väl varit bättre. Aha. Har du kollat av kassan förresten? Har vi så det räcker till mattan? Mattan? Ja. Ja, mattfirman ringde och sa att vi kunde få det gjort för... Vad var det? 530 000. 530 000? Det låter dyrt tycker jag. Ja, den är ju... Vad är den? 40 gånger 20 meter. Borde man inte kunna pruta lite grann och få omklädningsrummen renoverade på en gång? Ja. Ska vi köra igång nästa vecka då? Ja, visst. Det verkar hänga tycker jag. Är du sjuk? Officiellt, ja. Jaha. Så Birgitta vet fortfarande ingenting? Ja, om banken menar jag. Hur gick det med det där jobbet då? Det gick åt helvete. Ja, antagligen hade jag väl inte tillräcklig erfarenhetskvot eller också var den för hög. Vadå, vad menar du? Jag menar bara det att det gick väl till någon spoling, någon 22-åring eller något sånt. Ja, men det kommer ju dyka upp någonting. Det gör det ju alltid. Det värsta är att vi ska ut till kåken ikväll, hela familjen. Varför? Ja. Vad ska jag göra? Tala om det. Säg som det. Ja. Men Birgitta kanske tar det bättre än vad du tror. Hon kan ju till och med hjälpa dig. Hon är så entusiastisk. Alltså, jag faktiskt var på väg att säga i morse. Jag hade det på tunga, men jag kan inte. Hon är inte mottaglig. Dra inte på det. Säg det ikväll. Gör det. Ja, du har rätt. Jag ska bara berätta. Hej, pappa. Hej. Hej.
Hej. Fick syn på den här. Ja, man har ju kollat in i nyheterna varenda kväll. Så fort de sa något om FN-trupperna så lyssnar man ju till. Jag har en kompis, en polare. Han var på sypen. Det var ju bara med sol och bad då. Ja, enligt han. Det är klart. Det var lite annorlunda för er. Det var ingen semester, va? Nej. Ja, jag har ju hört mig för varenda vecka. Jag har hört med morsan om hon kanske hade hört någonting. Man vet ju själv hur det var. När jag låg i lumpen, man ville ju gärna ha lite kontakt med dem där hemma och berätta hur man hade det och så. Det fanns inte så mycket att berätta. Så det var därför du inte skrev? Det fanns inte så mycket tid till att skriva. Nej, men jag tänkte på ett vykort. Ett vykort från Bosnien. Jag skulle läsa att det skulle vara med lite schyssta ruiner eller sen på ett sjukhus i Gårdste. Hur är det annars då? Bra. Eller, hur mår du? Jag mår jävligt bra faktiskt. Du är efter den här senaste resan, om man säger så. Vadå? Jag vill bara att du ska veta. Veta vadå? Jag har lagt av med spriten. Har du lirat någon fotboll då? Jag fick det här från min klassföreståndare. Det är lite förslag på vad man kan prata om och sånt. Presenterar. Namn, födelseort. Okej, jag heter Sanna Sjökvist. Men det vet du ju redan. Bekanta dig med omgivningarna. Ta med din kamrat på apoteket eller posten. Men lägg av. Vadå lägg av? Jag tycker att det här är lika tråkigt som du. Varför sitter du här då? För att jag måste. Kom igen nu. Nyttiga svenska fraser och ord. Påtår. Men vad ska vi göra då? Vad vill du veta? Det kan inte vara kul för dig som har föräldrar som är snuta. Du tycker inte om polisen? Nej, jag hatar dem. Du verkar ju tro att de går omkring och slår ner folk. Men varför inte hemma gör de ju det? Men inte här. De dödade min mamma. Är din mamma död? Ja. Står du nog med på det där pappret? Va? Nej, eller... Är det därför ni vill vara i Sverige? Jag vill inte vara i Sverige. Men hade vi stannat hade vi varit döda för länge sedan. Hur töntigt är det här egentligen? Extremt. Vad betyder fritidsverksamhet? Vad betyder lagom? Rita och berätta om din familj. Hur gamla tror du att vi är egentligen? 4. Ta med din kamrat till posten och visa hur allt går till. Jag måste gå nu. Fotbollsmatchen börjar. Hejdå. Hejdå. Du. Fritidsverksamheten. Vad är det där? Det är Hugo. Vem är det? Hugo, det är en liten pojke. Aha. Tänker du gå ut sådär? Hallå där, det här är min fotbollsutrustning. Det är gamla, hederliga grejer där. Med betoning på gamla. Alva, mm-hmm. Jag måste be dig om en tjänst. Jag hade glömt att jag skulle vara med i den här matchen. Ska jag gå och handla? Nej, mat har vi. Men du,
Det vore bra om du kunde vara med Hugo en liten stund tills hans mamma kommer. Barnvakt. Barnvakten, 15-20 minuter bara, okej? Varför är han inte med sin mamma? Du, vi tar det sen, de har det lite knepigt just nu. Tjena Hugo, läget? Bra. Du, din mamma ringde just, hon kommer om en kvart ungefär. Jag vet. Jag har ställt in Coca-Cola i kylen. Vi skulle inte köpa cola. Jag vet Alva, men... Vet du vad de gör med barnens ros? Alva, vi tar det sen. Jag ska visa den artikel sen. Gör det. Okej, då sticker jag. Klarar jag själva nu va? Ja. Nu går du utan hand om Alva va? Vad gör du hela dagarna? Gör jag? Ja. Vad gör jag? Jag gör väl det som alla pensionärer gör. Ingenting. Jag stiger upp, jag läser tidningen, ser på tv. Det gör väl inte alla pensionärer? Okej, då är inte jag i alla fall. Det är väl jag unik då. Jag sörjer. Det är kanske också en sorts arbete. Jag tror att du borde hitta på någonting att göra. Nej, du, jag har gjort mitt. Ingen som vill veta av mig längre. Inte ens Märtas pojkar vill ha mig med att göra. Talar om Märtas barn. Det finns väl andra människor som behöver det? Ja, men herregud, jag har betalat skatt hela mitt liv bara för att få, vad man säger nu, skörda ålderdomens frukt. Vilken smörja du pratar. Ålderdomens frukt, det var det dummaste jag har hört. Ja, men varför skulle jag arbeta? Jag har arbetat sedan jag var 16 år, nästan hela mitt liv. Ja, då är det väl inte så konstigt om det känns tomt nu. Det är likadant med mig. Jag har också arbetat hela livet och så plötsligt så är det slut. Ja, det ser du. Varför gör du inte något själv då? Därför att jag har en familj som behöver mig. Jag har barnbarn, jag har fullt upp. Men ja, jag har ingenting. Det är det du säger. Jag påstår bara att du har ingenting som hindrar dig från att hitta på någonting. Ja, men vad skulle det vara i så fall? Ja, det vet väl inte jag. Du får väl använda din fantasi. Ja, någonting inom PRO kanske. Jag skulle inte stå ut en sekund. Skattejuridisk rådgivning till sega gubbar och gamla tanter när... I idrottshallen behöver de hjälp. Idrottshallen? Mm. Menar du allvar? Ja, vad är det för fel på det? Ja, men herregud, jag och idrott. Ja, du ska inte idrotta själv, du ska bara hjälpa andra till rätta. Hörru Gunvor, jag är mycket tacksam över dina goda råd. Men jag har ingenting där att göra. En ulv i gymnastikkläder kanske, va? Ja, i alla fall så behöver de en vaktmästare. Enköping division 6, kom igen. Straffläggsexpert. Det är det man brukar säga, all publicitet är god publicitet. Säger man inte så? Är det Mitt uppslag va? Titta. Otroligt att Invandrarverket har så mycket pengar. Men du Reine, jag tycker nog att du borde donera lite av de där pengarna till kyrkan i alla fall va? Visst, jag kan få en femma i kollekten. Och så den här fotbollsspelen som krona på verket. Jag hoppas du är lika bra i mål. Oroa inte gubbar, jag är minst lika bra i mål som jag är på publicitet. Det enda man behöver oroa sig för det är Hasse. Reine. Va? Domaren är köpt. Ja, det börjar ju bra. Han är redan en man utvisad. Ni kommer inte ha en chans i alla fall. Kom igen nu grabbar. Zygge-zagge, zygge-zagge. Du sliter på den. Den går inte sönder. Nej, men det är väldigt irriterande. Lagar din pappa maten? Ja. Han försöker i alla fall. Har du ingen mamma? Jo, men det verkar inte som du har någon. Du, jag tänkte faktiskt läsa lite. Har du inga läxor, ingenting att läsa eller något? Nej. Nej, men du får faktiskt sätta dem någon annanstans med den där apparaten. Strax, jag går bara över den här älvsravinen. Jäklar, man har bara 5 liv på sig. Så är det inte verkligheten. Alva Lindgren. Ja visst. Det är din mamma. Ja! Vad i helvete håller ni på med gubbar för fan? Det var ju din gubbe Kai. Du står inte i predikstolen nu. Jobba på det och du Klimax jagar mera. Bra Tage! Kom igen nu då! Hej Taggen, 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 hej! Med bollen! Blir det något nu då Tage?
Ja, inte om du håller på så där i alla fall. Jobba bakåt nu! Håll där! Taggen, vinka, taggen, vinka, taggen! Han blev fälld! Vilken typ av fälld honom? Vadå, de sprang ihop? Det här börjar bli riktigt kul. Nu slutar ni bråka! Nu slutar ni bråka! Det där måste bli straff för oss. Vadå, de ska ju båda ut. Nej, ut ni två! Sluta bråka! Ut härifrån! Man blir ju fälld utifrån målet. Och varför är du så jävla engagerad? Ibland är det faktiskt himla barnsligt. Och du som tar åt dig för allt! Kom igen nu, Kai. Nej! Kai. Chichokola! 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 Tetuli Uganda. Tetuli Muntalo kati. Uli ya chengamba. Kuno muzanyo. Eka kuwe. Ape. Ape. Koma wano. Vavo ima honom. Jag vet inte. Han har så mycket ilska inom sig. Ja, han verkar ha ett häftigt humör i alla fall. Det är inte humör. Det är ilska. Han vet inte vad han ska göra med den. Spelar han basket förresten? Ja, han kanske vill börja träna. Kanske. Ja, vi har innebandy också om du vill hänga på. Ja, jag vet inte det. Ja, det kostar ingenting. En medlemsavgift. Det är inte pengarna, det är osäkerheten. Vi är inte så duktiga någon av oss. Nej, men det är svårt att börja på någonting nu. Förstår du? Nej, ni måste ju göra någonting. Jag vet. Det var en lyckad match i alla fall. Det gör du bra, Leif. Oavgjort. Det betyder att vi måste mötas igen. Ja, 6-0. 6-0. Det är långt ifrån. Lisa, du vet att vi ska på landet sen? Ja, jag ska bara prata med en kompis. Tackar. Hej Lisa. Vad bra det var. Tycker du? Lisa, jag går nu. Jag kommer. Du vet att mamma väntar där ute, va? Jag kommer. Mm. Har du bråttom eller? Nej, inte alls. Har du inte ont? Det där var inget. Hej! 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 Vet du vad som har hänt? Nej, vadå? De kommer att hämta din leasingbil. Det har jag glömt att berätta. Jag fattar inte hur man kan glömma bort att någon ska hämta ens leasingbil. Jag kände mig urfånig när de kom. De sa att de hade pratat med dig. Snälla du, jag har totalt glömt bort det. Får du en ny då? Ja. Jo då, visst. Måste åka i morsans bilen. Det är väl inget fel på mammas bil. Hoppa in nu. Vi ses, Leif. Hoppa in nu. Hej då, Leif. Hej då. Alltså så va, just när jag ska skjuta. Så här, då bryter solen fram och bländar mig. Jag har inte en chans, men att det skottet kommer i snett. Målvakten hinner naturligtvis rädda. Vilken otur. Ja, det är otur. Var precis hur det gick till. Du är ju succé för så. Va, hej! Mamma! Jag är ledsen, jag har haft så himla mycket att göra. Hej! Jag får verkligen be om ursäkt. För vadå? Det var absolut inte meningen att jag skulle bli så här sen. Nej, men det gör ingenting här. Du kan väl slå dig ner. Tack, men vi ska skynda oss hem. Kom nu, Hugo. Varför det? Det finns ju mat till alla här. Tack, det är väldigt snällt av dem, men vi ska faktiskt gå hem. Du, Hugo! Får jag fråga dig, hur är det? Är du intresserad av fotboll? Inte särskilt. Vad synd, synd. Annars, jag menar, hade du varit det så kunde jag berätta för dig min fotbollskarriär. Va? Det här måste du höra. Men titta här då. Titta, vin. Montesilio, 1989. Fantastiskt gott. Går väldigt bra ihop med just spaghetti. Okej, okay, okej, okay, jag ger upp. Bra. Jag har... Och har du några planer för framtiden? Stora grejer på gång. Jaså, vad är det för något? Ryssland. Ryssland? Jag känner en kille, han är från Riga. Han har kontakter i Ryssland. Så vi ska börja sälja begagnade bilar till ryssarna. Stora pengar på gång. Åh, fan. Och vad skulle din roll bli i det hela då? Jag sköter kontakten här.
transporter och sånt. Kan du inte äta lite mer? Ja, det är bra. Okej, men de här bilarna du snackar om, vad skulle du få tag på dem någonstans? Det är helt schysst affär. Det är helt schysst affär. Jimmy, sluta med det. De betalar vad som helst för du kanske skulle kunna fixa en bil i villat ner då? Ja, just. Ja, men den här kompanjonen du snackar om, vad är han nu? Han skulle ringa mig från Ryssland. Vad skulle han ringa dem? Alltså, vart? Vad skulle han ringa då? Han skulle ringa hit. Hit? Jag gav numret hit alltså. Ja. Skulle ryska maffian ringa hit? Och på den ryska maffian? Lägg av nu. Alltså, jag snackar om helt schyssta och ärliga affärsmän. Kanske Reine kan ordna ett jobb, Kent. Reine, kommer man bara igång, va? Då kan du rulla på utav bara helvete. Vad som gäller det är att få ihop ett schysst startkapital. Säkert. Eller hur, Reine? Skål! För din framtid. Din nya schyssta framtid, farsa. Hej. Hej. Är du redan? Bra. Träffade du Abby idag? Nej. Gick det bra då? Ja, det gjorde det väl. Fast han är lite konstig. Alltså. Är det sant att hans mamma är död? Ja, de säger det i alla fall. Jag visste inte vad jag skulle säga. Hon dog tydligen innan de kom ut från Uganda. Under oklara omständigheter, som man säger. Vad menas med det? Hon kanske blev mördad. Mördad? Var det därifrån flydde? Jag vet inte. Hela situationen där nere är ju så osäker. Och Salongo blev ju anklagad för att ha förskingrat pengar från ett företag där. Fast han säger ju att han är oskyldig förstås. Är han det? Ja, det ska Invandrarverket avgöra. Om man kan tro på hans berättelse. Men du då? Tror du honom? Ja, jag tror honom. Är det inte fantastiskt? Jo. Och det bästa av allt, det är vårt nu. Ah, titta, titta, vilken utsikt. Tjena, Werner. Du, jag sticker nu. Reine, jag vill prata med dig. Werner, vill du vänta ute i hallen, är du snäll? Okej. Okay. Sätt dig. Vad är det? Jag vet att ni behöver hjälp nere på 3 kronor. Ja, men kom igen nu, morsan. Du tänker väl inte föreslå Werner igen? Men snälla, Reine, du kan inte sköta 3 kronor med så lite personal. Ja, det är mycket möjligt, men det är i alla fall ingen jävla välgörenhetsinrättning. Werner har många kvaliteter. Ja, det är möjligt, men han är och förblir en sur gammal gubbe. Han har andra sidor också, jag vet det. Spelar ingen roll, det finns ingen för honom att göra där nere. Ja, men, du kan väl se honom som en frivillig resurs. Va? Ja, jag menar, han vill ju inte bli anställd. Han har ju sin pension. Vänta nu, vad menar du att han vill arbeta gratis? Pröva honom. Ni behöver ju någon slags hustomte. Hustomte? Ja. Gratis? Hör du, Werner? Kom, får jag snacka lite med dig. Ha? Ja, vi måste ju måla pärlsponten förstås. Och taket. Du, vi får prata om det sen. Ja, vi ska ju inte jobba ihjäl oss, eller hur? Vi ska ju ta det nödvändigaste bara. Hans-Åke! Lisen! Du, vi måste prata. Men vadå, vad är det? Ja, jag vet inte hur jag ska börja, men... Pappa, det kommer nog. Är det? Jaså? Marianne Paulsson. Hans Westberg. Jaha. Hej, Birgitta. Hej.
Ja, det där är min man Gustav. Ja. Det är så fint. Det är... Oh. Jag antar att mäklaren sa att vi skulle komma och titta. Ursäkta, har inte ni kommit fel? Nej, det tror jag inte. Har ni bott här länge? Vi har just köpt det. Jaha. Ja, men då måste det nog ha blivit något missförstånd. Som... Nej, men vad är det här? Hans, du talar väl med mäklaren? Ja, visst. Ja, men vad sa mäklaren då? Att huset är vårt. Ja, visst. Det är ju helt otroligt. Gustav! Ja, men vi har ju tingat det här huset. Nej, men Hans, förklara för henne. Ja, där huset är vårt. Försvinner ifrån. Inkräkta på privat mark. Ta det lugnt, ta det. Du behöver inte ta det så. Nu vill jag åka hem. Nej, men gud. Det här tycker jag blev obehagligt. Nej, men nu vill jag åka hem. Nej, men Hans, vänta nu. Vänta, vi kan väl prata om det. Jag vill åka hem. Klimax! Hans, åka! Det var så kallt i mitt rum. Nej, Alva, du snarkar. Ja, jag vill inte. Jo. Men snälla, jag kan ta din disk imorgon. Ja, lovar du det? Ja, jag lovar. Varför var du så sent till middagen? Hur så? Du var med den där tjejen, va? Den där tjejen? Lisen heter hon. Är du kär? Varför frågar du det? Ja, men det är något med dig. Det syns på dig. Ska du sova här inne, eller? Så nu kommer du bli en sån där som kommer ränna omkring på hennes mouse och ska köpa en massa läckra underkläder och läppstift. Varför skulle jag göra det? Nej, men är de inte såna tjejerna här? Vet väl inte du? Du har ju knappt träffat henne. Nej, men jag kan ju faktiskt tänka. Mm. Är du sur för någonting, Alva? Vad tyckte du om henne? Vem då? Pilla. Ja, jag tycker hon var okej. Det är häftigt med en kändis. Jättehäftigt, men tänk om hon sover över här. Spyr. Sover han? Ja, nu sover han. Det kan ta lite tid ibland. Mm. Lite mer vin kanske. Du, jag tänkte fråga, det här med kändisskap och sånt där, hur klarar man sånt? Jag vet inte. Ja, dum fråga kanske, men det måste ju vara märkligt att alltid vara det eviga samtalsämnet på varenda kafferast. Jag tänkte inte så då. Jag vet inte hur många såna här hemma hos reportage vi gjorde. Jul hemma hos Pilla och Sten. Så inredde Pilla barnkammaren. Familjen framför poolen. Och så bara vände det. Ja. När jag lämnade Sten så såg han till att hela veckopressen skrev ner mig. Vilken fejk jag var som sångerska och hur jag hade slarvat med Hugo. Jag vet inte allt de hittar på. Hade du ingenting att sätta emot? Kunde du inte... Förlåt, du får säga till om jag frågar för mycket. Jag har inte med det här att göra. Ja, men det tjänar ändå ingenting till att jag berättar. För att det är ändå ingen som tror mig. Jag tror det. Jag lyssnar. Är det jobb eller privat? Det är alltid jobb. Och privat. Du, Lena. Skulle det inte vara mysigt om vi kunde resa bort tillsammans? Bara du och jag. Kanske det. Men vi kan åka till Köpenhamn. Ja. Ja, men vi behöver bara vara borta över helgen, menar jag. Och Sanna kan ju bo hos Lisen. Torsten förresten, han... Torsten? Ja. Har du pratat med Torsten om det här? Nej, jag nämnde bara att du var lite trött. Alltså Leif, jag vill inte att du pratar med honom om oss.
Vad har du mot Torsten nu då? Men vad har du gemensamt med honom? Ja men snälla då, det är ju min arbetskamrat. Ja det vet jag väl, men vad pratar ni om? Vad har ni gemensamt? Han har jobbat länge som polis och det vet... Alltså, fruktansvärt reaktionär. Du är förbaskat orättvis, vet du det? Torsten ser ju allting i svart och vitt, rätt och fel. Är det inte så? Han kan vara lite inskränkt ibland, men... Ja, men det finns egenskaper och sidor, sådana som jag uppskattar. Ja, men han är pålitlig, en lojal kamrat. Jag hoppas jag. Visst, men kassan är stängd nu. Ja, nej, jag ska inte handla. Nej, jag tänkte bara prata en stund med, om ett förslag. Ett förslag? Jag vet, jag har erfarenhet att ni småföretagare har det inte så lätt. Nej, det är tufft, visst är det det. Ja, särskilt om man vill vara helt vit. Jag sysslar inte med något olagligt. Sa jag det? Nej, men det är ju lätt hänt att hamna ute i gråzonen. Nu förstår jag inte vad du snackar om. Om jag säger så här. Det finns en hel del i din verksamhet som inte tål närmare granskning. Momsen, arbetstillstånden, sociala avgifter. Och vad är det som får dig så intresserad av mina affärer? Du kan behöva hjälp. Efter den här artikeln så kan du räkna med ett och annat besök från myndigheterna. Det kan undvikas. Hörru du, vänta lite nu här. Det du snackar om, det är ju för fan... Nej. Se det som en hjälp. Jag behöver ingen hjälp. Se det som en affärsöverenskommelse då. En affärsöverenskommelse? Visst. Vi delar på mellanskillnaden. Från flyktingförläggningen. Fundera på saken. Älskar du honom? Ja. Det gjorde jag väl. Fast jag tänkte aldrig på det sättet. Sten var så mycket äldre än jag. Han var en charmig dansbandsledare. Han tog mig iväg från mina föräldrar och gav mig en karriär och ett namn. Han visade dig världen. Ja. Jag älskar ju att sjunga. Och det var ju inga problem de första åren. Nej. Men sen då? Sen när vi var gifta så blev Sten misstänksam. Som om han ägde mig. Så började han hacka på mig. Och sa att jag var en talanglös medelmått. Så började han slå mig. Ibland så var jag så blåslagen så vi var tvungna att ställa in. Varför lämnade du inte honom? Jag var värdelös utan Sten. Ja, det kändes så. Men hur lyckades du lämna honom sen? Han började gå på Hugo. Han slog honom aldrig för att jag kom alltid emellan. Men han sa saker till honom. Att han var klumpig och ful och onormal. Och då fattade jag att det här är ju sjukt. Och då stack det? Ja, bröt ihop helt enkelt. Men jag kom ur ett slut och så hamnade jag här. Och slutade du sjunga? Ja. Jag måste börja sjunga igen. Vad var det? Ja. Där utanför. Va? Det är han. Nej. Han får inte komma in. Men lugn, det är ju ingen här. Jag såg honom, han stod där. Så är det. Ta det lugnt nu, Pilla. Det är ingen där. Du tror mig inte. Ingen tror mig. Jo då. Jag tror dig. Och visst ni är amatör, men vadå? Den där prällen, vad var det för straff? Han fintar ju inte ens. Han är ju präst. Fan, vilka straffar man har lagt alltså.
Vilken känsla det var. Utan stod man. Helt själv och alla tittade på en. Hela Söderstaden höll andan. Sen började hon klappa händerna. Vad som hjärtslag, fan kommer du ihåg? Mm. Jag var aldrig där. Vadå då? Jag var för liten. Du skulle ha hört bajenklacken. Fan vad de skrek. Kenta! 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 Alla upp bollen. Fixera målvakten. Man kände allt. Svetten. Lukten av gräs. Det var helt tyst. Helt tyst. Och sen då? 5 steg bakåt. Drog upp strumporna. Och nu rusade fram finta vänster och satte den höga kryssen. Fy fan! Fy fan vad de skrek! Kenta! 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 Fan vilken känsla det de var. De buade aldrig va? Fast aldrig någon anledning. Tänkte den... När du missade straffen. Jag har aldrig missat någon straff. Du missade ju straffen i nedflyttningskvalet. Du skulle ha hört på en klacken. Du skulle ha hört att det var helt extas. Kenta! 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 Det, det blev ju petat, alla vet det. Du ska inte tro på den där tidningen jag skrev. De ljög. Du blev ju petad för att du missade straffen, för att du missade träningen, för att du ser, för att du missade hela jävla skiten! Du är så jävla patetisk!